Vi har en man med fullständig koll på allt från liniment i boll, och som vårdar och polerar varje suspensoar. Han förvaltar vårt material, putsar minsta lilla final och ser till att allt är med oss vart vi än far. Och vi ska klå er, vi ska slå er, vi ska spöa er. Till botten ska ni skickas ner. Och vi ska klå er, vi ska slå er, vi ska spöa er. Så ni kvar gränsen på nära och ser. Och vi har dobbar på våra skor som vi fått av vår sponsor, och det gör att våra chanser är ganska stora. Så att vinna är